Ja, det är ju så att när du formar din cirkel på pappret så händer det väldigt mycket i din hjärna faktiskt. Det krävs ju väldigt mycket av motorisk aktivitet för att klara den där finmotoriska rörelsen. Och när du gör detta så sker det också ett taktilt inflöde från din hand till hjärnan. Det är ju väldigt mycket känselsignaler som kommer av att fatta kring en penna, att föra den över papper av olika grovlekar. Det här graverar ju in minnesspår i din hjärna som du aldrig får om du trycker på en färdigskriven tangent där någon annan en gång har skrivit ut den där bokstaven. Många menar ju att det ligger en stor fara i att från början lära barnen skriva enbart med hjälp av en dator. Att genskjuta den där processen där de skriver för hand. Göran Lundborg är handkirurg, läkare. Men hans blick på våra händer, på handens funktion, den är inte bara medicinsk, snarare filosofisk. Tre böcker har han skrivit om hur handen genom evolutionen gjort oss människor till de vi är idag. Han lyfter fram den oppositionsrörelse som tummen kan utföra. Och han visar på det fascinerande sambandet som finns mellan handens och hjärnans funktioner. Göran Lundborg lever som han lär. Han låter sina händer måla, skulptera och ägna sig åt musik. Jag tycker man kan tala om händernas intelligens och hjärnans intelligens. I skolvärlden idag så satsar man ju mest på hjärnans, huvudets intelligens. Men händernas intelligens är ett väldigt bra uttryck. Händerna är ju, de är ju intuitiva, va? De klarar sig själva. Vi behöver inte tänka på vad händerna ska göra. Det händer av sig självt. De är intuitiva. Händerna, ja, de kan väldigt mycket, va? De vet mycket. De kan fungera både som finmotoriska verktyg och de kan vara, de kommer arbeta med stor kraft också. Och sen är de ju intelligenta på så vis att de är läraktiga. Vad händerna har lärt sig en gång att göra, det glömmer de aldrig. Vare sig det gäller att knyta ett skoband eller att komma ihåg ett pianostycke som man en gång har lärt sig spela utantill. Det sitter i händerna, säger vi. Egentligen handlar det ju om motoriska program med muskelminnen som sitter i hjärnan. Men det märks ju i händerna. Jag har många exempel på det. Om man ska försöka knyta en fluga eller en slips och tänker efter hur man ska göra så hakar det ofta upp sig. Och då är det lika bra att tänka på någonting annat. Och så låta händerna intuitivt utföra det här, så brukar man lyckas. Det här känns bra för, det här känns bra för själen. Lägger på några fläckar så här. Och sen kan man lägga på lite skuggor. Inte särskilt exakt. Utan det ska vara, jag tycker om när jag gör såna här jazzakvareller, att man ska framförallt vara liv och rörelse i bilden. Så att man känner att det är någonting som händer. Tankarna flyger när händerna arbetar. Och själv upplever jag ju att det är där de bästa idéerna ofta dyker upp. När man får sitta för sig själv. Och befinna sig i sin egen dimension ett tag.
Det ökar välbefinnandet. Det viktigaste fingret i handen, det är förstås tummen. Och tummens förmåga till motrörelse mot de andra fingertopparna, det som vi kallar för oppositionsrörelse, den är extremt viktig för handens funktion. Och till stor del är det den som skiljer oss från de mer primitiva arterna, primater, apor. Den oppositionsrörelsen gör det möjligt för oss att fatta kring ett skaft, ett vapen, ett verktyg och också att fatta kring en penna eller en pensel. Så det är en förutsättning för handens kreativa funktioner, skapande funktioner kan jag säga. Någon filosof har kallat tummen för kulturens grundelement hos människan. Det är den som gör att vi kan göra så mycket med våra händer. För barnens del känns det väsentligt att man värnar om de ämnena där hand och hjärna samarbetar. Att man värdesätter handens arbete och inser fördelarna med att låta händerna vara kreativa. Och då handlar det om det som vi kallar de praktisk-estetiska ämnena, det vill säga slöjd, bild, musik och hemkunskap. I slöjden så har vi exempel på hur aktivering av händerna också aktiverar hjärnan med allt vad det innebär. Här har vi också glädjen av att kunna tillverka någonting själv på egen hand. Att känna materialens egenskaper, ytstruktur och så vidare. Och att i vårt hållbara samhälle naturligtvis kunna reparera och tillverka själva. I musiken så har vi ju en aktivering av alla våra sinnen, syn, hörsel och naturligtvis känsel och finmotorik förstås. Att hantera ett musikinstrument ställer ju oerhört stora krav på händernas funktion. Det handlar inte bara om finmotorik utan det handlar också om känselinflöde från beröringen av instrumentets alla delar. Och det är en samverkan mellan alla våra sinnen. Ja, efter nästan 5 decennier som handkirurg kan Göran Lundborg inte nog understryka handens värde i den vår digitala värld där så mycket sker på läsplattor och smarta mobiler. Handen är central, dels för barn som ska lära sig skriva och tänka, men också för vuxna som behöver den ro och harmoni som handens arbete kan ge. Våra händer definierar vårt varande i världen och de sätter spår i våra hjärnor, samtidigt som det förstås är i hjärnan som handens impulser startar. I själva verket så det är ju inte så lätt att skilja på hand och hjärna i sådana här lägen. Jag brukar säga att handen börjar och slutar i hjärnan. För det är ju hjärnan du får, där föds de kreativa idéerna och det går ner nervsignaler till en massa muskler i underarmen och i händerna. Och det är där som utförandet sker, tillämpningen av eller applikationen av de här goda idéerna. Och vi har också handen som ett sinnesorgan som känner på föremålen och omvärlden och lär känna omvärlden genom att beröra den.
Det där har ju händerna en väldigt viktig funktion som sinnesorgan för beröring. Men upplevelsen av en beröring, alltså förståelsen utav det vi berör, dess form, struktur, textur och så vidare, den upplevelsen sitter ju i hjärnan. Ja, det är ju så att varje kroppsdel har ju en projektion i hjärnan, en slags kartbild. Hjärnan har ju avsatt ett stort antal nervceller för att serva kroppsdelarna med känsel och också med finmotorik. Och vi vet att handen tar upp ett väldigt stort område i hjärnan. Men det här området som tillhör handen är ju inte statiskt, utan det ändrar sig hela tiden beroende på hur aktiv handen är. Om du har en aktiv, kreativ hand, ja, det ställer stora krav på de motoriska områdena i hjärnan, men det blir också en väldigt stor mängd känselimpulser som går från handen upp till hjärnan. Och då aktiveras handens område på ett sätt som gör att området utvidgas, expanderar. Att aktivera sina händer är att aktivera sin hjärna. Och det är ett väldigt viktigt statement, tycker jag, som man ska tänka på när man diskuterar värdet av kreativa handaktiviteter. Där handlar det om att aktivera sin hjärna i väldigt hög grad. Och då sätter vi fart på alla de kopplingar, synapser, som förbinder handens område med andra områden. Det blir ett, vad man kan kalla, synaptiskt flöde. Och det där är väldigt viktigt för all typ av inlärning. Känslan kan vara den att handen är självgående, men det bygger på det här jag sa i början, att handen både börjar och slutar i hjärnan. Det är svårt att skilja de här två kroppsdelarna från varandra.